The Jinx. Hallå då! The Jinx och välkomna till Sky Factory 1. Hörrni, idag så tänkte jag att vi ska fortsätta lite grann där vi var i förra avsnittet, nämligen den här. Men vi ska göra liksom allting mer automatiskt. Så vi får se hur det går. De där är fortfarande kvar. Ingen aning hur fasen vi ska få bort dem. Jag har inte lyckats med det. Så det jag tänker mig, det är att vi ska gå in i Refined. Refined storage. Det här ska vi börja med idag. Så att det vi behöver göra, det är att vi måste ju ha en controller. Controllern ger oss allt det här. Men silikon. Om vi har nether quartz, så det måste vi smälta ner. Boom. Jag vet inte om vi har, om vi kan ta dem där. Diamond furnace. Nej, vi har inte det packet. Men om vi smälter ner dem, kan vi smälta det i den här? Det kan vi icke. Och det här har vi en vanlig, det har vi en blast furnace. Det var en blast furnace. Jag vill ha den andra. Vilken är den andra man kan ha i Minecraft? Yellow. Forcing good. Vad gör den där egentligen? Är de här snabbare på någonting? På något sätt, eller? Det fick vi ju förra avsnittet. Massor med såna här... de här. Så att om vi då kan göra en furnace. Kanske furnacen är lite snabbare. Jag vet inte. Det hade varit rätt nice. Om den kunde vara det. För att det är precis det vi måste göra idag. Så vi behöver ha två gen. Det kan vi få från den här. Så det. Och så gör vi en sådan. Boom. Där. Tackar. Då ska vi se. Är den här snabb? Ingen aning. Kol. Jag tror jag har kol här under. Hade kol där under. Så det är. Ja, för fasen. Den är ännu snabbare. Eller? Där har vi 10 i alla fall. De får liksom helt enkelt koka upp där då. Så har vi... Nej, det blir skit på. Det vi behöver göra då, det är att vi... Om jag klistrar in den där igen. Så, vi behöver ha en controller. Vad har vi där? Där. Så att det vi behöver göra sån här. Vi behöver ha en sån här diamant och prop... string. Det har vi ju också. Vänta lite. Kan vi använda vanliga såna här så blir jag ju superglad, va? Boom, så. Och sen string på det, va? Jag känner som att vi behöver göra mer string snart. Vi gör en stack sådana. Vad var det mer vi skulle ha? Där, kontrollen. Den, boom. Diamant, redstone och silikon. Diamant. Så. Så då kan vi nu göra oss en sådan här. Om vi gör 12 sådana. Det är det vi kan göra. För vi har inte mer sådana här. Alltså, den här är snabbare än vanlig. Det märkte vi ju där nu. Sen ska den här, kan vi använda den här för... Vi kan lägga in den där. Nice! Och så smackar vi in den där. Den vill inte koka dock. Vi får göra en furnace till, hörni. Boom, så. Smacka in den och dem. Så! Då, det ser ut som det var en andra block här. De här quartz in... Aha, I see. Vi tittar på en stack sådana. Då tar vi sådana. Och sen gör vi så det. Var det inte så vi skulle göra? Så var det. Boom. Där har vi dem.
Det innebär nu att vi kan då göra oss en controller. Boom. Nej, vi behöver göra en sån här. Och då behöver vi ha Andersite. Diorite. Hur ser det ut med det då? Diorite pebbles. Så att där klarar vi oss ganska bra. Eller ganska bra. Vi klarar oss jättebra ju. Så, och så tar vi en sån här. Så får vi en sån. Det är ju den. Nu ska vi kunna göra en sån. Boom. Där har vi en controller. Och då är frågan hur vi ska göra detta då. Vi behöver ha ström till den här ju. Så att jag tänker mig att vi placerar den där. Den här ström. Men vi kan inte göra någonting med den här än. Utan vi måste då ha en... Den här ska vi slå ut då ju. Boom. Så. Då ska vi se. Då ska vi ha en sån här grid. Vi ska ha en crafting grid. Så att vi behöver göra oss en sådan. Det här kommer bli på skitbra. Så. Så. Boom. Ja. Crafting grid. Inte pattern. Crafting grid. Så. Och sen behöver vi ha en grid. Holy moly. Det är ännu mer. Det här är guld och gröna skogar. Om vi tar den då. Har du något mer vi behöver i den? Crafting grid. Grid. Vi behöver destruction core. Basic processor. Raw. Ah, vi behöver järn också. Alright. Alright. Kan vi göra sådana där här då? Boom. Vi har 6 stycken. Grid. Diamanterna, så vi behöver ha guld. Så. Den där har vi dem. Den kokar upp den. Den här gör vi så. Så kokar vi upp dem. Det borde bli rätt, va? För då kan vi ta en sån. När vi behöver ha 2 såna. Men vi kan faktiskt göra den här först. Så då var det quartz och en sån, va? Då får vi destruction. Oh, shit, vad rädd jag blev. Och då ska vi ha en grid. Och då behöver vi ha en... Vi behöver ha ännu mer andersite. Så. Eller en diorite heter det, va? Diorite. Jag hatar diorite. Så. Boom. Där. Grid. Vi behöver ha en... Vänta lite nu. Den som var här i det, är advanced processor. Och det är en construction core. Som kräver en glowstone. Har vi någon glowstone? Jo, men det ska vi ha i den här. Nickel. Eller? Nu där. Där har vi glowstone. Jag vill inte titta på dem. Det vill jag icke. Advanced process construction core. Boom. Så. Grid var det, va? Så att vi behöver ha glas. Och glas ska vi ha där. 1, 2, 3. Så. Grid kan vi göra där. Och sen skulle vi då göra en crafting grid. Och då behöver vi ha en sån där. Boom. Så. Om vi nu smackar in den där. Så är den här igång. Men vi kan inte lagra någonting nu. För att vi har... Inga diskar whatsoever. Så att det jag vill göra nu. Det är att jag vill ha lite såna här. Lite cables. Jag kan ta en stack såna. Så vi behöver ha. Så. Och då ska vi se external storage. Om vi ska göra en sån så behöver vi ha kistor 2 stycket. Så det. Det har vi 2 kistor. Boom. Så. Nej, det kan vi inte ha. Så det. Nu ska vi ha 2 kistor. Smack. Boom. Så. External storage var det. Så att vi behöver ha en construction core med glowstone. Vi behöver ha en med järn. Och vi behöver ha en sådan.
Den där behöver vi ha. Basic processor. Så om vi tar en sådan, då får vi en sådan. Det är en advanced processor. Sen ska vi ha en glowstone, då får vi den. Och sen är det någon mer. Det var ju den här... Vi är fasen klara där. Så då vill jag flytta på dig. Om vi då sätter den här på... Jag tror att den sitter här nere. Draw control, den sitter ju där ju. Du behöver ju inte göra någonting med att sätta den där på. Så. Priority. Jag vill minska den här så att den här ska liksom direkt in i de där. Sen ska vi se. Då har vi cables. Och då drar vi de här kablarna hela vägen dit. Det innebär nu, förhoppningsvis, om jag gjort allting rätt, att vi ska komma åt allting som finns i den här. Och det gör vi! Kolla! Vad nice! Och då ska vi sortera detta på sorting temp quantity. Så att då, det vi har mest längst upp. Så att det vi skulle kunna göra nu till exempel, på ett enkelt sätt till exempel, att då kan vi söka här. Och då ska den vara search mode, J-synkt, disk, drive, där. Och det är inte en sån. Heter den bara drive då? Där har vi den. Så att vi behöver göra en sån där. Men vi har ingen andesite. Så att om vi tar, eller direct menar jag. Så om vi tar directen, gör så, boom. Sen disk. Drive. Så, det. Vi behöver ha en kista. Till. 7, 8. Nej. Men snälla du. Flytta på dig. Drive. Boom. Så. Och så plockar vi ut den här. Den här kan vi då smacka in här till exempel. Och smacka in så. Disk full. Varför får vi inte ström? Den. Eller behöver inte ha någon ström? Nej, den behöver ju ingen ström. För att den är ju redan ihopkopplad med de andra här ju. Så att connecta dem med varandra, så liksom transporterar de allting. Så det vi skulle kunna göra nu, det är att om vi gör en 1K sån här. Missing items. Vi missar den här. Men vi kan göra en sån. Och sen kan vi göra en disk då ju. Och sen smackar vi in den disken här. Det innebär att om jag kastar in redstone i den här nu, så ska vi inte få någonting på disken. Utan de ska komma där i den. Så om vi tittar hur mycket där, vi har 178. Och så kastar vi in dem där. Boom, boom, så. Då ska det stå 271 här. Det gör det. Men om jag kastar in... Då ser vi det här. Den här är 0 av 1000. På den står 0 av 1000. Kastar jag in trä. Boom. Så ska den läggas i... Har vi trä i den där? Ja, det har vi där ju. Om jag tar något annat till exempel. Om jag tar alla årsen. Boom, boom, boom. Så. Så är den här fylld. 24 stycken av 1000. Så att hela det här systemet kommer funka så sjukt jäkla bra. Det är nästan så jag svor där. Så glad blev jag. Nu kommer en sån där igen som ska liksom teleportera mig. Och det kan jag ju försöka med. Bam! Så. Det innebär nu att vi kan då ju... vi fick en hatt. Allting, vi kan stå här och crafta upp allting. Vi behöver inte hämta grejer och sånt där. Så att, det är skitbra. Hörrni,
Vi måste döda de här, alla de här snubbarna. Hello, goodbye. Yep. Dö. Nu dör vi. Där då en. Där då en till. Kompsi, kompsi. Kompsi då. Ni också. Ni två där borta. Där är du också. Hallå. Kom då. Kom då. Kom då om du vågar. Kom. Kom då. Kom då. Kom då. Bam. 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 Döda. Hörrni. Hoppas ni gillar oss lite då. Vill se mer? Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att trycka upp och glöm inte ringklockan. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra.